Sen har vi Torn International. Och här satte jag en tvåa förra gången. Kom siffror i fredags. Jag sa då att jag ser ett svagt negativt utseende. Och nu är jag neutral kan jag säga. Inte än så länge positiv. Men något lite mer positiv än förra gången. Men det behövs mer för att jag ska vända upp och sätta en trea istället för en tvåa. Sen så länge den tvåa. Tror på mer nedgång än uppgång.